Göteborg, Göteborg, flytta på er nu, dagen är min. Jag är fri och jag ska ut och åka. Åh, en globetrotter som ska ut och åka. Saken är klar, nu tar jag kort till Dala spårvagn. Ja, ja, med nummer 7. Och visst, där ska jag åka med nu. Den är så god och glad, kort till Dala spårvagn. Det visslar jag, där ska du åka idag. Jag ska gå på vid Lilla torget klockan 12 ungefär. Stämpla på kuponger, sedan sätta mig där. Sätt dig då vid fönstret så du följer mönstret. Ska man följa mönstret sitter man i fönstret. När man hör en konduktör som ropar så glad, då är allt som det ska. Kan du stan passeras, eller vi forceras. Kortedala, här är jag. Och sen ska det bli en riktig fest vid slutstationen. Jag bjuder på popcorn och vin. Och den saken är klar, nu ska jag hem igen till mor och far. Så Kortedala spårvagn, vill du köra mig hem? Kortedala, Kortedala, ända hem. Kortedala, Kortedala, ända hem. Kortedala, Kortedala, Kortedala spårvagn, vill du köra mig hem? Göteborg, Göteborg, flytta på er nu, dagen är min. Jag är fri och jag ska ut och åka. Åh, en globetrotter som ska ut och åka. Saken är klar, nu tar jag kort till Dala spårvagn. Ja, ja, med nummer 7. Och visst, där ska jag åka med nu. Den är så god och glad, kort till Dala spårvagn. Det visslar jag, där ska du åka idag. Jag ska gå på vid Lilla torget klockan 12 ungefär. Stämpla på kuponger, sedan sätta mig där. Sätt dig då vid fönstret så du följer mönstret. Ska man följa mönstret sitter man i fönstret. När man hör en konduktör som ropar så glad, ribbas platsen nästa, då är allt som det ska.